Yes! Det är bara klicka ner. Klicka. Klick, klick, klick. Klick. Ring, ring, ring. Klick, klick. Så. Ljud. Ljud, aha. Det här, jag kan göra det här själv. Det här fixar jag. Det brukar, vad säger hon, få upp kameran. Är det den här lilla grejen där som är kameran? Okej. Ska man ha, okej, de säger, måste få upp den. Böcker tydligen verkar de använda. Det här blir perfekt alltså. Okej, och sen så måste man ha in micken på något sätt då. Hej, hej. Jag får testa lite. Hej! Okej, ljuset. Jaha. Så där ja. Vänta, innehåll. Måste göra kanske någon som kommer in här och stör. Okej, jag klarar det här. Inga problem. Man har köpt också. Vem hallå? Ungar, är det någon som kan komma och ta chatten? Bra, nej, det kunde de inte. Den här istället, så kanske... Hej och välkommen, nej. Men Jannis, du finns ju. Ja. Ja, och om man är hos Jannis, då finns ju ljuset, ljudet. Man kan ha green screen och så kan man bara slappna av och hålla sina webbinar helt teknikfritt. Och man kan sminka sig också. Ja, till och med det har du. Ja, exakt. Ja. Och du kan vara moderator. Du kan titta på innehållet, fixa chatten och till och med rita. Ja, det kan jag. Det kan bli hur kul som helst. Så, ni vet. Yes. Det är bara klicka ner. Klicka. Klick, klick, klick. Ring, ring, ring. Klick, klick.